Det här är agendan, helt utan tider, men jag tänker att vi sätter tider tillsammans. Alla kan rita, jag brukar säga det så här, om man går in på dagis och frågar så kan alla rita. Så att alla kan ju rita, det är bara att vi får för oss någonting under tiden. Och i skolan så får vi för oss att det måste vara fint och rätt och så. Maja Larsson gör ofta presentationer genom att rita. Hon har alltså ingen förberedd PowerPoint för hela sin presentation, utan ritar samtidigt som hon pratar och för en dialog med de som lyssnar. När du ritar så växer det ju fram i realtid istället för att det är liksom förberett. Och då blir deltagarna mycket mer engagerade för att det de säger det liksom växer fram. De är med och bygger bilden så att säga. Så alla i rummet äger bilden. Så att man brukar bli lite mer engagerad än med färdiga PowerPoints. Vad är viktigt när du väljer vad du ska rita i din presentation? Ja, jag försöker ju lyssna efter några nyckelord och vad liksom är kärnan i samtalet. Det går inte att rita allt som sägs, utan man får liksom välja ut några nyckelord och se till att det blir liksom, spännande kombinationer och så. Hur vet du att de som lyssnar förstår de här bilderna och symbolerna? Det kan jag ju aldrig veta, men det måste jag ju liksom stämma av kontinuerligt som i vilket samtal som helst, så att säga. Sen tror jag att oavsett vad jag ritar så kommer ju alla deltagare som ser det jag ritar kommer ju minnas kanske lite olika saker. För så är det ju när vi lyssnar på någonting så väcks olika minnen, olika tankar och så, beroende på vilka vi är helt enkelt. Men man kan haka upp sina minnen på den bilden, så att det är liksom som en anslagstavla där du kan haka upp minnen på olika typer av bilder. Sen sa du ju en väldigt bra sak där, att man kan rita på papper i förväg. Och det är ju också ett sätt att trappa upp det här för sig själv. Att det kanske är läskigt att ställa sig med ett helt vitt papper första gången, men man kan rita lite grann, man kan preppa lite grann, man kan bara rita till några saker och då har man liksom börjat. Och sen helt plötsligt så är man bekväm med ett helt vitt ark och bara möta gruppen. Hur gör du när du förbereder en presentation som du ska rita? Alltså jag fokar mest på mötet med människorna och att jag ska vara på plats och på så mycket på plats jag kan vara helt enkelt. Det är det viktiga. Och sen har jag nog väldigt stor tillit till andra människor och att det händer saker i ett rum och så tillsammans skapar man någonting. Men jag ser mig själv som någon stor väska full med liksom erfarenheter kring att rita och kring presentationer och kommunikation och så. Som att jag har med mig den och så plockar jag ur den det deltagarna behöver. Men Maja gör inte bara presentationer genom att rita. Hon använder också ritandet som ett sätt att göra mötesanteckningar vid olika möten. Man är väldigt fokuserad och lyssnar väldigt intensivt och sen är det egentligen bara att släppa kontrollen och rita det som sades nyss och lyssna på det som sägs nu. Och sen finns det lite knep också, om jag inte hinner med så kanske jag bara ritar en liten del av någonting och så lyssnar jag vidare och sen när det blir lite lugnare, när föreläsaren kanske svamlar lite eller tar om någonting eller det är någon, så kan jag ju gå tillbaka och rita klart någon del. Hur ska man komma på liksom vilka symboler eller bilder man ska rita? Så jag brukar ju prata om att man har ett symbolbibliotek. Mitt blir ju såklart väldigt stort för jag är på alla möjliga typer av möten. Så att jag kan ju vara så här, ja, men träffa uteliggare på Stockholms Stadsmission ena dagen och sen kanske träffa alla chefer på Systembolaget nästa dag eller någon ledningsgrupp eller så. Och då blir det så många olika typer av ämnen, så mitt symbolbibliotek är ju jättestort. Jag lär mig vart efter hur jag ritar olika saker. Men det kan man ju träna upp i förväg och veta i förväg att det här behöver jag kunna rita. Och så har du det, så du behöver inte fundera på det när du väl sitter där. Och triangeln kan ju också variera såklart. Det kan vara bred bas eller den kan stå på sniskan och den kan stå på höjden och så vidare. Strecket kan ju vara krokigt, vågigt, zigzagigt, tjockt eller tunt. Vad skulle du säga är det vanligaste nybörjarmisstaget när man ska rita anteckningar under ett möte? Att man försöker göra för mycket detaljer, att man har svårt att förenkla. Så man försöker vara duktig eller rita fint eller peta lite för längre. Så det var någon kursdeltagare som sa det. Han bara, nu förstår jag, så ju mer jag håller på och pillar, ju fulare blir det. Jag ska lägga av med det. Liksom. Sluta pilla och bara rita rakt på och gå vidare. Så få streck som möjligt. En rektangel ligger där fast den är, jag har inte satt ihop den. Och så två trianglar
som öron. Och några streck som man, prick, prick. Ja, kanske en streck så den är glad. Det är ju så här att om vi bara säger äpple eller skriver äpple så matar vi ett system i huvudet. Men om vi också lägger till en bild, då plingar det liksom till. Och det finns forskning på det här från 70-talet. Just att när vi väcker båda de här systemen, då plingar det till och vi minns bättre och förstår bättre. Så är det så här, får man skriva? Ja, men det är klart man får skriva. Texten kan ju just ge det här detaljkunskapen eller beskriva någonting på liksom, tid eller vem som ska göra vad och så vidare. Så kombinationen är ju det som är det starka, så att säga, att du har båda och. Jag brukar säga det på företag, tänk om ni hade både de här skriftliga mötesanteckningarna men också att någon har gjort ritat en bild, för då får vi både överblicken och den här gemensamma liksom helhetsbilden där vi lätt kan se över olika komplicerade områden. Och sen har vi texten där vi kan liksom mata ner fakta och detaljer. Det här skulle kunna vara en symbol både för succé och vision. Det styr jag ju med ordet. Så om jag skriver så här, vision, då betyder den det. Då har jag styrt betraktaren till att tolka den åt det hållet. Så många av de här bilderna som vi ritar här idag kan man ju liksom knuffa till med ett ord. Sen är det ju någonting som är väldigt mänskligt och jag brukar säga det att även om du ritar liksom en väldigt vinglig liten streckgubbe så händer det mer i de som tittar på det än om du har den där coola fotot nedladdat liksom från Google. För att det är någonting mänskligt i det här lite vingliga och inte så tillrättalagda. Det är äkta. Och särskilt då när det växer fram i realtid tillsammans med dem i rummet.